Och den här är... Ja, men vänta, det kommer med. Nej, men den här sidan om sig själv. Den sidan om sig själv. Det här är emot mig. Olägg. Okej. Ja! Jag såg inte varandra. Ja, det var varandra. Den här. Yes! Och sen? Nej, jag vill inte ha det. Jag vill inte ha det. Vad står det? Det står jag inte. Hur dansar du där, Anja? Ja, jag tycker vi är skitbacka. Vadå? Så här. Okej, nej men Julia, att du gick in i ringen tror jag, så gjorde så här. Så här liksom. Nej, det är verkligen memorerat där ihop.